Shit, vad läskigt! Jag och Ara ska återigen bege oss in i skräckspelens skrämmande värld. Och denna gången så ska vi spela Pacify, det läskigaste spelet jag någonsin kört. Och det menar jag faktiskt. Jag och Ara blir pissrädda. Vi ska samla dockor. Vi ska besegra den ondaste. Men kommer vi klara det? Eller kommer vi bli skrämda? Låt oss se. Jump scare! Okej, okay, this is the place. Det här är då Ara. Hej, hej. Så här ser då jag ut. Hej, hej. Ara, ska vi gå in här eller ska vi gå runt lite först? Vi går runt lite. Vi liksom kollar läget. Hör, klickar du, släcker du din ficklampa? Den knappen kommer jag aldrig använda. Varför skulle jag någonsin... Alltså, när jag är i mina fulla sinnesbruk, släcka en ficklampa. Åh, jävlar. Kolla vad som händer när man släcker. Oh my god! Oj, här finns en lucka, här finns en gång ner. Aldrig i mitt liv att jag går ner där. Någonting säger mig att vi kommer behöva gå ner där. Någonting säger mig att jag aldrig i mitt liv kommer göra det. Ja, ah, här är ett hus. Ett hus som är igen bommat med plankor. Oh, man kan kolla in i huset. Snart har vi gått ett helt varv runt huset. Åh, jävla, kolla, man kan kolla in. Ja, det är ett fönster. Matches ser jag inne. Vi går in. Men jag känner mig trygg här utanför. Du får gärna gå in. Oj, oh, ja, vadå? Vad? Dörren öppnades. Ja, door locked, requires mycket. Jag antar att vi måste gå igenom luckan. Det här är jag, hej. Hej, hej. Och det här är vad jag vill göra just nu. Ja, men hej då, Ara. Jag springer åt andra hållet. Ja. Ara, så, kom tillbaka nu, Ara. Okej, okej. Kom till mig, Ara. Vart är du? Oh! Jag är så dålig. Ja. Jag såg dig. Jag blev rädd för att du skrek. Jörgen. Där har vi Jörgen. Ska vi hoppa ner här? Ja, men, du hoppar ner. Hej då Ara. Hej då. Låt oss säga att vi vill gå ut härifrån. Prova det. Nej. Vi är körda. Vi är nere nu. Nu är vi här. Åh, nu blir det läskigt för riktigt. Jag vill inte, Ara. Och här är någonting. Wood. Jag har just nu wood. Hur använder jag wood då? Åh, jävlar. Vad är det? Jag vet inte. Jag har den. Jag plockar upp den. Kolla, det är bebisen. Kolla. Jäklar. Vad är det för något? Vänta, här är ju dörren. Ja, men vi har fortfarande ingen nyckel. Hänger du med mig, Ara? Ja. Vart tog jag vägen? Nej, okej. Jag blev rädd. Alltså, grejen är, jag känner att jag måste skrämma dig för att hålla mig själv för att inte vara rädd. Det känns som att vi måste hitta en nyckel här någonstans. Hit har vi inte gått. Och vadå, vad, Ara? Trappa. Nej, ingen trappa. Och du vet vad trappa Varför? Betyder? Trappa betyder att jag aldrig någonsin kommer gå upp för den. Om det här spelet handlar om att bli jagad, då kommer jag inte orka. Kom igen, Ara. Gå upp för trappan då. Varför jag först? Upp du vet att jag är mer rädd. Gå upp för trappan. Bra. Gå upp för trappan. Var det någonting nu för? Gör det någonting. Kolla vad är det... Okej. Okay. Vad händer med musik? Åh, jävlar! Vad är det där? Backa, Ara! Fuck! Ara, vad har du gjort? Jag vet. Såg du? Släck! Ara! Nej, jag vet, kolla här. Hon är inte här. Jag svettas. Den kom därifrån. Oh my god. Vi får inte vara fega. Nej. Det är bara ett spel som är väldigt verkligt, väldigt läskigt. Och antagligen kommer sätta med i oss för alltid, Ara. Jag är rädd, Ara. Ja, det... Ja. Det var hon ju! Var var hon? De var ju där! Hon var ju i trappan! Varför såg du inte henne? Men jag såg henne, det var ju därför jag skrek, fattar du väl? Det är så sjukt äckligt. Okej, Ara, är du med mig? Nej. Titta du. Hon är inte där. Är du säker? Ja, vad snackar du om? Vad var det där? Om dörren bakom oss öppnas, vad är vi då? Då kommer jag bajsa på mig. Alltså, sluta öppna och stänga dörrar. Hon är över oss, tror jag. Det är det vi hör. Tja, vad händer här? Jag bara går nu, jag skiter i. Och den till bebis. Tar du den eller? Ja, jag kan ta den. Oh my god, vad är det som låter? Okej, ska vi gå in här eller? Jag vet ju vart hon är. Åh, jag kommer! Spring då! Vad ska jag göra? Okej. Hon är kvar! Vad ska jag göra? Ara, jag kommer titta bort. Nu. Och jag kommer gå nu, Ara. Vad står bakom dig? Jag kommer gå nu, Ara. Jag kommer gå. Åh, mitt hjärta. Jag har ont i hjärtat. Nej, va? Hon kommer! Hur? Stäng den. Hej då, tack, men nej tack. Ara, hitåt. Jag springer efter dig. Kul, stäng, så, tack. Nej! Vart ska vi? Jag vet inte.
Har vi, är det mer? Här är här. Nej, jag vill lucka. Nej, jag vågar. Håll bakom dig. Nej, jag inte. Spring, Jon, spring. Men jag kan inte göra fast den. Bebis. Vi vet inte hur vi tar dem. Ara, jag har hittat en till trappa. Här, Ara, följ med mig. Okej, vi måste hitta nycklarna. Här är en till trappa. Vi springer upp. Varför är du så... Hon är bakom oss. Jag vet. Vad hände? Dog du inte, eller va? Jag vet inte vad som hände. Vad var det där? Jag vet inte. Det var någonting annat. Det var inte hon. Nej. Det här spelet är inte roligt. Men dog du nu? You are a doll. Bara. Jag är en docka. Oj, det är jätteliten. Hej. Vad är det som händer? Ja, hon är där. Oh, hon kommer upp. Oj. Men vad ska jag göra, Emilia? Jag är själv nu. Jag vågar inte. Hon är bakom dig. Hon är där. Oh my god! Jag vill inte gå upp på de här trapporna. Men vi måste. Det finns ingen annan väg. Vad sa hon om... Hon är ju nere, vadå? Men hon är ju där. Hon är för trappan. Jag kan inte gå ner. Vi måste hitta nycklarna, Ara. Hon är snäll mot er när hon går långsamt. Men när hon skriker så vill hon döda er. Fast om ni har en god docka så... Ska ni ge den till henne? Ja, det var därför du inte dog första gången. Därför du hade en docka på dig. Ni måste hitta källarnyckel innan ni kan bränna väveserna. Ja, vi fuskar. Ara, gå inte ifrån mig! Jag vet inte vart... Oh my god! Är hon arg nu? Nu är hon arg. Har du docka, Ara? Nej, hon flyger mot mig. Va? Vart ska jag? Hon flyger mot mig! Vart då? Hon är där! Jag såg henne flyga där. Jag svettas som fan. Du är mycket snabbare än mig. Jag hinner inte med. Och hon flyger där. Hon är där. Mamma! Mamma! Där är hon. Mamma! Ara, hon är efter dig, Ara. Hon är efter mig. Ara. Går så... Ara, spring då! Jag var fast. Jag Vad ser. Händer nu? Förlorar jag vi? Jag ser. Everyone lost to the darkness. Har vi förlorat nu? Emil! Va? Oj, jävlar. Åh, fy fan vad rädd jag blev. Vi måste göra det här på riktigt. Vi måste göra det här på riktigt. Det där gillas inte. Nu vet vi vad vi har att förvänta oss. Speedrun. Så vi speedrunner. Jag följer efter dig. Ja. Okej, men ska vi upp för trappan då? Ja, då kommer hon ju komma. Ja, och det vet vi. Här är ju där hon är. Ara, ska vi sätta här på... är nyckel. Va? Nej. Vart då? Oh my god. Vi kan inte ha missat den. Hall key. Vad sämst vi är. Okej. Där står hon. Hon står där. Jag kommer inte bli rädd när hon åker mot mig. Så där ja. Så ja, skönt. Ja. Det är fin musik. Mysigt. Jag kommer inte bli rädd. Här, inte rädd. Emil. Vadå? Hall key, höger. Men hon står ju där. Va? Hon står inte där. Du ljuger, Emil. Det där är bara en duk. Men hon var ju där. Det är en till bebis. Ta den. Okej. Hall. Här hall. Okej, vi går in där. Nej! Nej, nu är hon här, Åh jävlar, vi är ett stort rum, Emil. Emil! Ja, vad? Ja, jag ser, Ara! Ja, hon kan komma från vart som helst. Vi håller ihop, bara. Matches! Oh, matches! Vi kan bränna saker nu. Spring, Ara! Spring, Ara! Jag springer! Spring, snabbare! Jag släppte dem. Varför då? Är du med mig, Ara? Jag är efter dig. Jag tänker om hon stannar. Nej, hon kommer, hon sker till mig! Jag springer. Jag kommer! Ja, hon är där, ta mig! Nej, Ara, spring! Nej, Ara! Ara, nej! Släpp honom! Nej! Är hon arg på mig nu? Jag måste bränna dig nu, Ara. Emil, Amma doll. Bränn mig! Men hur? Det ska finnas en burner. Jag vet, jag såg den förut. Oh my god, hon är så jävla störig. Det här tänker jag är burnern. Ja. Men hur använder jag den? Jag håller utkik om hon kommer. Jag tror att jag måste ha basement key. Är det du som tar i handtaget? Ja, vi måste upp och hitta basement key då. Det är så jävla... Nej! Ställa! Jag vill inte. Jag vill på riktigt inte. Varför går hon sådär? Oh, hon går upp för trappan. Men vi måste också upp för trappan, Ara. Jag håller koll på henne. Ara, vart är du någonstans? Nej, jag fastnade i ett rum. Vänta, bedroom key. Emil, jag följde efter en docka som sprang. Men Ara, du sen... kan inte lämna mig sådär. Vart är du? Jag är i hallen. Jag går upp i vinden. Ja, jag upp följde trappan efter dig. Vinden. Jag följde efter dig. Ah, hon är! Bort från Emil. Nej. Och du dodgade henne. Hon står still och typ brinner just nu. Och det var en bebis hon tog en bebis. Hon fångade en bebis. Ja, hon fångade. Nu är hon lugn. Det finns en till bebis där nere. Jag springer ner och hämtar den. Det här är sjukt läskigt. Okej, nu har jag en bebis igen. Är det där du? Det är en bebis som springer. Jag springer efter den. Ja, det är en bebis som springer runt. Jag springer efter den. Idiot. Kan den öppna en dörr här? Den här är key. Key. Hittar du en nyckel? Vart är du då? Jag är uppe på vinden. Jag håller på att gå runt. Oj. Där är du. Ja. Åh, skönt. Hitta. Finally. Okej, vi måste hitta... Det kan finnas en... Det här är ju ett key. Det här är... Oh my god! Hör du hur de låter? Ja.
Och nyckel. Vad var det? Basement key! Ja! Nu är vi på uppdrag. Jag ska rädda dig, Ara. Vi springer ner här. Det är det alla dörrar som öppnas och stängs är. Det är de där små bebisen som springer ut. Ah! Ah! Vart är hon? Jag vet inte. Jag springer upp igen. Ja. Nej, vänta. Det där betyder bara att hon är arg. Ja, det är bara att hon är arg. Det är inte att hon är där. Där är hon! Fuck, fuck! Där är hon, där är hon! Jag springer. Släpp bebisen. Men jag kan inte! Jag måste ha den ju, för annars har jag ingen skydd. Jag går ner till basement och möter dig där sen. Ja, okej, okay, jag är på väg ner. Jag är nästan nere i källan nu. Ja. Jag är ner i källan. Jag är på väg ner. Broiler room! Precis nedanför trappan, Ara. Jag har typ gått vilse. Ara! Det är inte tid att gå vilse nu! Jag tar mig dit. Jag skyndar mig. Jag är på väg ner! Hon är på Nej! Väg ner. Det känns som att du ska hoppa in här. Okej, okay, vänta. Jag tänt eld. Har du tänt eld? Ja. Vart är boiler room? Precis nedanför trappan, Ara. Här är jag. Här är jag. Hon in är där. Precis bakom mig. Ja. Hoppa in. Där är du. Du är stor! Back to normal! Back to normal. Okej, Ara. Woo! Vi lyckades. Okej, nu måste vi... bränna bebisar. Men hur dödar vi henne? Okej, det är bebisar vi ska bränna. Testa. Jag lägger in wood i den så. Vänta, jag har ju en bebis. Ja, testa lägg in den. Okej, jag bränner. Vad gör det? Vad kommer hända nu? Det här wrong finns. Doll stod det. Nej! Va? Är det några speciella... bebisarna som springer runt, i dem ni ska bränna. Ja, okej. Okay. Men jag jolar. Nej, Ara, tillsammans. Här. Här. Okej, jag tar den. Det är skyddbebis. Skyddbebis. Det fanns en springbebis här uppe. Oh, den ta den! Ja, nice! Den. Okej, kom nu. Skynda dig. Oh, jävlar, hon är pissur. Springbebis också. Jag måste ha skyddbebis. Okej, lägg in han. Oj! Det var rätt. 8 marked dolls left. Let's do this. Ara, jag tror jag de är marked, okej. Det är det som är grejen med dem. De har massa så här... Men de springer ju också. Spring, Ara! Spring! Nej! Stäng efter dig! Matches! Jag har matches! Nej! Hon är efter mig! Nej! Dog du nu? Ja! Oh my fucking god! Nej! Okej, alla mina nycklar tappades. Vart är du? Jag är uppe för trappan. Hon är här. Ja, Här är alla nycklar. Okej. Och en bebis. Och en bebis. Ta en bebis och så går vi dit. Och så bränner vi mig och bebisen. Ja. Jag är här. Så, hoppa i. Ja, okej, okay, jag lägger i bebisen. Ja. Nu brände jag bebisen också. Nice, bra! Jag nu kör vi! Okej, här är en bebis. En bebis, jag... Stilla sån där. Nej, spring bebis. Har du tagit den? Nej, kom då. Yes, jag har den. Kom ner. Har du trä? Ja, jag har trä och matches. Jag har en bränd bebis. Okej, jag med. Ja, kom. Jag tänder eld. 6 stycken kvar. Jag brände min också. Ja. Oh my god. Nice. That is pro play. Nej! God! Oh, vad rädd jag blev. Okej, men har matches? Okej. Vänta, vänta. Så. Okej, jag tänkte bränn inte en. Vi kanske borde ta en doll först. Okej, Ara, kom. Vi går upp. Ja. Där alla dockor finns. Jag vet att det finns en skyddsbebis också. Det fanns ju jättemycket bebisar högst upp. Ja, ska vi gå upp dit? Ja. Just nu är hon snäll fortfarande. Jag tycker vi skyndar oss med att hon är snäll. Vart är bebisarna? Det känns som att det tar för lång tid. Nej. Bebisar, skyddsbebis. Ta den så länge. Vi är 5 kvar. Här är en till skyddsdocka, kom ihåg det. Då vet vi det. Vänta, vad är det? Här är en läskig docka. Ska jag byta? Jag har den. Ja, jag har den. Ja, okej, tillbaka ner då. Då offrar jag mig ifall att hon ska komma. Ja. Jag tror att... Där är hon. Okej. Åh, hon är... Okej, hon är lugn. Hon tog min bebis. Okej, kom. Ja. Okej. Ligg inne. Nice. Nice, okej. 4 kvar. Nu är hon pissur. Okej, ska vi dra upp? Var hon där? Den öppnades i alla fall. Ja. Så. Ja, tja. Hej, hej. Läget. Kom här, va? Nej, hon tog din bebis. Ja, fan också. Ja, ja. Nu kanske hon är glad ännu längre. Här, har du öppnat här förut? Main key. Nej, har vi den? Jag tror inte jag har den. Vi måste hitta den för att kunna ta oss ut. Det är det sista antagligen. Ond, jag har en ond... Vart? Här, kom. Jag är snäll. Har du snäll? Ja. Okej, då går vi ner. Ah! Oh my god. Okej, vi går ut. Spring. Och stäng dörren, då kan du inte komma in. Okej. Så, jag lägger in den. Så. Du har... Okej. Jag är snäll. Du är snäll. Kom ihåg, hon kan inte öppna dörren nu. Det känns ändå som att vi blir lite bättre. Ja. Alltså, jag är fortfarande rädd då. Ja, okej, jag vill upp till vinden igen. Ja, vi går upp bara. Fy fan vad läskigt. Vart är hon? Varför tar musiken slut nu? Okay. Jumpscare incoming. Det var Jörgen. Det var bara Jörgen. Men de där dörrarna som öppnas och stängs, är det då bebisarna? Är det bebisarna som öppnade dem? Nej, vart är du nu? Jag gick ner. Ner? Ja. Jag är fortfarande på vinden. Ja, okej, jag kommer upp här. Hej, vid dig. Okej. Så prova gå ut där. Vänta, där. Och ner där. Där är hon. Okej.
Ja, ah! spring. Nej, blir du tagen? Okej, ska vi bränna dig direkt då? Vi får inte riska någonting. Har du fortfarande en snäll docka? Nej, det har jag inte. Hon tog det. Vänta här. Snäll docka. Oh. Nej, läskig docka. Oh, bra. Efter det här är det bara två kvar ju. Ja, och då måste vi bara samla oss. Är du här? Oj. Hon är sur. Har du bränt? Nej. Så, nu. Okej, två kvar då. Två kvar. Så nu handlar det om att vi ska ta varsin markdoll och sen kör vi. Min puls just nu är sjuk. Är du med mig? Ja. Är hon sur? Jag tror det. Ja, det är hon. Vi måste bara hitta de där jävla bebisarna. Alltså jag rör mig så snabbt för att jag är liksom rädd. Vart tar du vägen? Jag är här. Där är hon. Hon åker ner. Hon är på väg upp. Ah! Hon är så jävla snabb. Hon har aldrig varit så snabb förut. Vänta, bedroom key. Du har bedroom key. Jag har droppat alla keys. Ska jag testa att öppna bedroom key? Lägg ner. Det är där är nu bebisen. Ta upp den. Åh, här är det. Emil. Det finns läskig och. Ja, okej. Ta den snälla bebisen till att börja med. Okej. Och sen går vi ner. Nu vet vi vart den är. Oh my god. Redan. Vi måste hitta trä. Vi vet att båda bebisarna är nu. Du är också snäll bebis på dig. Ja. Han är bara... Oh my god. Trä först och sen upp dit. Vi är så nära. Jag är trä. Okej. Jag är också trä. Så då springer vi bara upp dit. Direkt. Där är hon. Och story. Nej, inte så snabbt. Okej, jag är på väg upp. Nej, en bebis. Jag har en arg bebis. Nej. Har du en arg bebis? Nej, hon sprang. Jag såg den. Den sprang mellan mina ben och så kunde jag inte få. Jag har den på mig. Jo, jag håller en arg bebis. Jag är med. Då går vi direkt ner. Fort. Kom igen då. Jag är nästan nere. Jag är i rummet. Skynda jag är inne. Oh. Jag bränner min. Var beredd att bränna din. Kom igen. Jag försöker. Klicka bara tills det går. Jag klickar. Det är så nära. Klicka bara tills. Ja! Ja! Vad händer nu? Oh. Klarar vi det? Ah! Dörren öppnades. Hey, the front door's just opened. Ska jag vara ut nu? Jag vill ut. Jag springer ut. Men Ara, vi kan inte lämna henne. Här är hon. Här är hon. Jag är vid dig, bredvid bakom dig. Varsågod. Oh my god. Ta upp henne. Jag har henne. Great job everyone. Let's get out of here. Vad händer nu? You wanted to see what we did with her? We've been studying her and running some experiments. She is really powerful. Såklart hon rymmer igen. Vi skulle bränt henne bara. Vi klarade det! Första gången vi klarade det!